Sasaki. Obasi! 1-0 AIK! Gästerna tar ledningen i Borås. Chinedu och Boke Obasi med sitt tredje mål. Ja, fantastiskt. Ishii har ju en ganska fri roll och här opererar han på högersidan och ett fantastiskt tidigt inlägg. Obasi attackerar med fart och får till en insida rätt. Perfekt i bortre. Och Elfsborgs försvaret är inte riktigt på tårna här. Vi ser att han ligger mellan Jönsson och Lundqvist, men så springer han liksom runt Jönsson och möter den bollen. Ja, Jönsson måste ha koll lite vad som finns på blindsidan, det vill säga utanför honom. Det har han inte alls koll på och Obasi sticker in framför och skarvar in 1-0. Och AIK kopplar grepp i den här matchen. Och närmar sig med den allsvenska toppen. Lundevall och Elfsborg tvingas nu jaga kvittering. Olsson. På Obasis målsnitt. Femte matchen, tredje målet. Han tidigare gjort mål emot Örebro och så i veckan då mot Djurgården. Här kommer även mål emot Elfsborg. Isaksen för gästerna. Claesson. Ishizaki på den förlutna bollen. Spelar Gustafsson som snarvar här, tappar till och får det. Här kommer Obasi igen. Obasi går själv. Obasi skjuter 2-0! Han gör mål igen! Obasi likt 3-0-målet på Djurgården trasslar sig emellan och skapar plats för sin högerfot och smäller in den i bortre. Otagbart detta också. Mardrömsminuter för Elfsborg. När Obasi skjuter 2-0 för AIK. Och det är ett väldigt svagt klackförsök här från Gustafsson, tidigare AIK-spelaren, som dessutom missar lite hemjobbet. Ja, och får det stark i ryggen och vinner och släpper det till Obasi som tar med sig ett, två tillslag och sen trasslar sig emellan. Och där kan man tycka att det borde kunna ta stopp i utkanten av straffområdet, men Elfsborgarna är inte tuffa nog däremot Obasi. Nej, man är lite passiv och samtidigt så kanske man är rädd just kring straffområdeslinjen och inne i straffområdet också. Kommer ju alltså till AIK utan att ha spelat en tävlingsmatch sen i november 2014. Här Prodell för Elfsborg med reducering. Och nu rasar bollarna in i matchen. Det är ju generellt så att man är väldigt känslig just när man har gjort mål också här. Jag har inte alls med ett inspel, inlägg och en flick av Jebali och sen kommer Prodell helt repot bort. Lite svårt att se här med tanke på röken från borta sessionen, men Jebali får en liten touch här. Stöter den bollen vidare mot Prodell. Alla kollade ut mot assisterande domare, men flaggan stannade nere och Elfsborg reducerar. Claesson till Lundevall, sista chansen nu för Elfsborg. Lundevall har med sig Jebali. Jebali utmanar. Jebali skjuter! Men vilken räddning från Karlgren i de absoluta slutsekunderna. Och det gör att AIK går till pausvila i ledning. Men oj, så nära det var här i slutet. Ja, det är återigen Lundevall och Jebali som är de två organisatörerna när det gäller offensiva spelet. Och bra samspel. Jebali går runt och får bollen, utmanar och slår till ett bra skott. Och Patrik Karlgren med en utmärkt räddning. Lundqvist. Ja, det gör han riktigt bra. Lundqvist fullföljer. Lundqvist spelar in bollen. Och här är det kvitterat. Elfsborg gör 2-2. AIK:arna vill få det där till hands. Och är det Per Frick som är sin spåren? Ja, det är Per Frick som kommer in och knäar in den med låret. Och fint förarbete Adam Lundqvist som kommer runt på kant och utmanar Nils-Erik Johansson som blir stående på hälarna. Och sen så står man bara in den framför mål och där är Per Frick på passet framme. Lundqvist med förarbetet. Ja, det är med magen ser nästan ut som. Stöter in den bollen. Se om vi ser någon handboll. Ja, vi ser ju armar fladdra, men
att se någon tydlig träff där. AIK flyttar upp nästan allt man har. Här går bollen in och den skarvas vidare och den går i ribban! Den går i ribban men flaggan är uppe. Dramatiskt. Ja, det är bra rörelse på första yta där man får en skarv också. Och det är svårt att fånga upp den här trafiken som kommer när man har fått den första skarv på första ytan. Jebali, Josef Jofori. Jebali lyfter fram den mot Frick. Här kommer Per Frick för Elfsborg! Men skottet går rätt på Karlgren. Och en kollektiv suck från hemmapubliken. Möjligheten igen för Per Frick till ett avgörande. Det var det sista läget som skapades i matchen. Det blir delad poäng här på Borås Arena. AIK hade 2-0 men tappade till 2-2 och det är två förlorade poäng i deras guldjakt. Ja, definitivt. Jag tror man är väldigt besviken här hur andra halvlek utspelas. Man låter Elfsborg ta över kommandot, styra och ställa och komma i våg efter våg och till slut så sitter den också.